Välkommen till författarfotöljen. Här sitter jag tillsammans med Birgitta Bergin. Jag har krupit upp i mitt hörn och hon sitter på sin kammare. Och vi ska prata om hennes bok Alla älskar Bianca. Och vi ska prata om utmaningarna som rör att pyssla med ett persongalleri i en pusselroman. Jag har fått öva på att säga, så, och nu gick det hem. Välkommen Birgitta. Tack. Tack så mycket. Ja. Vill du säga någonting om din bok och läsa lite för oss? Ja. Ja, men det här är ju då den här boken Alla älskar Bianca som kom ut för 1,5 år sedan. Men jag valde den lite grann i det här sammanhanget för att det just är en pusselroman. Och jag har ju en kärlek för att använda mig av väldigt många karaktärer i mina böcker. Så att ibland kan det vara en utmaning att ha många, ett stort persongalleri men ändå försöka vara tydlig. Det finns ju vissa saker som är självklara, att man sätter namnet på kapitlet där den personen som har rösten ska tala och så vidare. Men ändå att få ihop det utan att läsaren blir helt förvirrad. Så ja, den här boken så har vi många olika röster. Men Bianca då, som titeln handlar om, Alla älskar Bianca, hon har en alldeles egen röst. För att hon är skriven i första person, alltså jag-form. Medan de andra som har röster är skrivna i tredje person. Och då tänkte jag läsa ett kapitel ifrån Biancas röst. Och jag vet inte om du vill att jag ska förklara lite om henne som karaktär innan jag startar. Det får du bestämma Jeanette. Helt själv faktiskt. Ja, okej. Okay. Jeanette, säger jag. Bianca är en, en person som är lite mystisk och lever ett eremitliv i sin stora ateljé ut vid havet. Och hon är konstnär. Och det är då alla de här personerna runt omkring henne som är utmaningen då att vi ska lära känna och varför hon har olika förhållanden till de här personerna. Och jag kommer läsa ett kapitel som är på sidan 125, alltså en bra bit inne i boken. Då har läsaren redan förstått att det är någonting som är fel med Bianca, att hon har ett behov av att reda ut saker med de som står henne nära. Så, då läser jag den här lilla biten. Det är sällan jag lider av oro, men i natt gör det och jag kan inte skaka av med känslan. Kanske det inte är så underligt, det är många avgörande saker som händer i mitt liv just nu. Många beslut som ska tas, frågetecken som ska redas ut. I mitt vanligtvis så lugna och harmoniska liv råder nu kaos. Jag kan inte sova. I vanliga fall skulle jag skylla på fullmånen. Jag har alltid svårt att sova under de perioderna. Men inom mig så vet jag att det är inte så enkelt. Jag kastar mig fram och tillbaka och svetten från min kropp gör lakanen fuktiga. Håret är tovigt och jag slänger av mig täcket, ligger naken och stirrar ut i det mörka bara för att en stund senare känna kylan krypa in under skinnet. Kylan som får mig att huttra och dra täcket på plats igen. Och så där håller jag på. Samtidigt virvlar tankarna. De spinner fritt och jag kastas mellan olika sinnesstämningar. Plötsligt så gråter jag. Men det är ingen gråt som hörs. Det är tysta, salta tårar som utan att jag kan kontrollera det rinner ner för mina kinder. Det blir blött på kudden, men jag gör inget åt det. När jag inte orkar längre så lämnar jag sängen som ändå inte är skön. Jag drar på mig en t-shirt, river bort alla lakan och bäddar rent. Handlingar får mig att må bättre. Kanske kan det bli skönt att lägga sig igen. Torrt och fräscht. Jag hämtar några mörka filtar och hänger dem över de tunna vita gardinerna i sovrummet. Jag gör allt för att stänga ut månens obarmhärtiga sken. Innan jag kryper ner går jag till köksdelen i min ateljé och öppnar kylskåpet. I ett stort glas häller jag upp mjölk och ur ett skåp plockar jag fram två skorpor. Tankfullt ställer jag mig vid mina enorma fönster och blickar ut över det svarta, blanka havet. Det är vackert, som en tavla. Ljuset från månen speglar sig som en lång, oändlig skärva. Bortom det finns ingenting. En plötslig smärta tvingar mig att böja mig framåt. Den skär genom hela min kropp. Jag är inte alls beredd och mjölk gör vitare änden när glaset faller i min hand och landar på golvet.
Glaset rullar vidare, det går inte sönder. Mina fötter råkar gå rakt i det våta. Jag stannar upp. Känner efter igen, men stöten som fick mig att tappa kontrollen är borta. Nu känns det ingenting. Jag bryr mig inte om att torka upp. Kanske gör jag det imorgon. Kanske låter jag det bara vara kvar. Det spelar inte längre någon roll. Barfota och med mjölk mellan tårna tar jag mig in till sovrummet igen. Jag drar igen dörren efter mig som om jag vill vara i fred från månen och dess dragningskraft. Min blick hamnar på den lilla byrån och med viss tveksamhet drar jag ut den andra lådan. En sådan röra. Men jag vet att det är där jag förvarar min dagbok. Tack snälla Birgitta. Wow. Hon är i bryderi den där kvinnan. Absolut. Hon har ju sina skäl. Ja, hon har sina skäl. Och jag förstår att det var en utmaning att skriva den här boken. Jag har ju läst den. Och det är många vindlingar hit och dit. Berätta om utmaningen som du hade. Upprinnelse till huvudtaget min idé, det var att jag bestämde mig för att Bianca skulle vara den här mystiska, svårfångade kvinnan runt i sina bästa år, kan man väl säga. Kanske 40 år. Någonstans. Som har ett ganska komplicerat förhållande med ett antal olika människor, både i dåtid och nutid. Och när hon då vet att hon är sjuk, så får hon ett behov av att reda ut saker och ting innan, medan det finns tid kvar. Och det finns ju ingen mer än hon själv som vet att hon är så här sjuk. Så att de andra människorna som hon då har omkring sig förstår ju inte alla hennes handlingar. Och då är det så att alla de här människorna på ett eller annat sätt som finns kring henne, och det kommer också dyka upp människor som man inte hade förväntat sig, de råkar samlas på ett och samma ställe under en helg, och det är på Torskogs slott. Och de är där oberoende av varandra, så att säga, av olika anledningar. Och då var ju det det var ju som ett pussel jag skulle lägga här, för de här människorna skulle ju inte möta varandra överhuvudtaget. Men nu är det ju faktiskt så att på riktigt på Torskogs slott så äter man på fasta tider, fast i olika rum. Det finns ingen färdig mat eller hel gemensam matsal. Så att på så vis så kunde jag dölja de här personerna som är på Torskog och som är karaktärerna i boken, dölja deras närvaro inför varandra. Så att det tar tid innan de här människorna hittar varandra på slottet. Och vissa vet ju om varandra, alltså känner varandra, och vissa känner inte varandra. Men alla som finns där har någon form av connection, både historiskt och i nutid. Ja, och det var ju en utmaning. När jag läste det här, jag kände av det nu när jag hörde dig berätta också, hur det här liksom, man blir lätt illamående av att veta att de är på samma plats. Och även om jag förstår att författaren kommer att leda mig genom det här, så är jag så här rädd och orolig att de ska springa på varandra. Eller så känner jag så här, men snälla, låt dem upptäcka det här nu så att det blir över. Liksom. Och då gör jag så att då avslöjar ju sak efter sak, så att säga, inför läsaren. För att läsaren i sin tur vet ju inte heller var... Alltså det är ju jag skulle aldrig kunna göra ett persongalleri i början på boken, för då kommer jag ju avslöja allting. Vem som känner vad och varför och vilket sammanhang och vad de har för relation med varandra. Utan det är ju någonting som jag bjuder läsaren i små, små etapper. Och för att jag själv skulle fatta hur det hela låg till, så gjorde jag det här att jag gjorde en sån jättestor mindmap, kan man väl säga, med gula lappar. Där jag satte upp alla karaktärerna, men jag hade två stycken. En som var en avslöjande inför mig själv och vad jag ska skriva i boken. Och en avslöjande inför mina läsare. Och den för mig själv, där fick jag ju då ta med alla karaktärerna och göra hela tiden anteckningar när varje karaktär fick reda på en ny ledtråd till varför det som sker faktiskt sker. Och sen så gjorde jag då så, på den mindmappen som var för mina läsare, så fick jag då göra överstrykningar för varje ledtråd jag gav, så att jag
visste hur mycket läsaren egentligen visste om varje person. Det var lite tricky. Jag sov inte under några månader. Nej, jag tänkte det. Det är otroligt mycket att hålla reda på. Ja. På det viset. Mm. Inte bara i storyn, utan också vem som är vem och vem som ska veta vad och vem som ska vara vad. Alltså vilka egenskaper och förmågor och sådär behöver den här karaktären ha för att det ska kunna gå hem och sådär. Men så var det. Vad visste du från början, så att säga? Eller var det en dynamisk process? Eller? Jag visste allt från början. Jag hade allting jätteklart för mig. Men sen klart att det dyker ju alltid upp i en process då, när man skriver en bok. Så dyker det ju alltid upp saker som jag inte hade tänkt mig, som kommer till under bokens gång, så att säga, eller under tiden man skriver. Men i det stora hela så visste jag precis vem som var vem, så att säga. Och vem som hörde ihop med vem, och framförallt vad de hade för relation till Bianca och varför hon... Alltså hon kom ju så småningom själv till slottet, till Torsgårds slott. Hon är den sista som dyker upp där, och det var ju inte ens meningen faktiskt. Alltså i min värld var det meningen, men hon åker dit spontant, för hon är också en spontan person. Och då finns alla de här människorna där utan att hon vet om det, för hon ska bara besöka en person. En enda person som hon åker dit aktivt för att besöka. Och det är en person som jobbar där och som är hennes unga älskare. Men det visar sig att det finns betydligt fler personer där som hon då också står väldigt nära. Och som av olika anledningar faktiskt finns på plats också. Då. Så hon blir ju konfronterad ganska obehagligt till vissa personer. Och det blir ju ett crescendo i slutändan, eftersom de här människorna slutligen, det går upp för alla vad alla har för olika connection. Det är egentligen lite grann som en deckare, fast utan mord, om man säger så. Ja, men precis. Verkligen så. Och det är ju inte bara ett dubbelspel. Det är många dubbelspel här. Det är många dubbelspel. Ja, det är många dubbelspel. Men det är ändå inte skrivet i snabbt crescendo. Jag känner att det inte är det här det är absolut inte farsaktigt att de springer ut in genom dörrar och alla Eva Rydberg-show, så att säga. Utan det är ändå ett... Även om det är tempo, så vill jag ändå att det ska finnas ett slags mystik i det. Och eftertänksamhet. Och det är mycket relationer, som det ofta är i mina böcker. Eller alltid i mina böcker. Och ja, det här relationsbiten emellan människor, så att säga. Psykologiska biten. Det är den jag tycker om när jag skriver böcker. Otroligt spännande. Och tiden går ju alltid fort när man har roligt. Vi ska börja avrunda, men vill du säga någonting ytterligare, eller säga någonting till? Nej, jag kan bara säga att som sagt, den här kom ut för snart ett och ett halvt år sedan. Tiden går fort, och det har kommit en till efter det. Och nu den 15 april, om en månad ungefär, så kommer en bok som heter Ett oemotståndligt liv. Och den vill jag ju hemskt gärna slå ett slag för. Den hade jag gärna pratat om idag. Men jag kände, eftersom jag inte kunde ha den riktigt att läsa i den, så valde jag den här boken. Men då får vi väl helt enkelt se till att du får komma tillbaka. Så får vi prata om nästa bok. Ja! Det får vi göra. Och jag skulle vilja säga till dig som tittar att jag blev lite full i skratt åt mig själv när jag frågade Birgitta om huruvida hon visste allting innan eller inte. För det här är kvinnan som vet saker och ting innan. Om du också vill kunna göra det som Birgitta kan, så ska du hänga med på hennes workshop som hon har helgen efter Bokskrivarfestivalen. Planera din idé. Yeah. Då får man veta vad som ligger bakom det. Det ska bli jätteroligt, Birgitta. Till dess, varmt tack. Ja, tack själv. Vi syns snart igen. Jajamensan, det gör vi. Ja, ha det bra.